Oskar, det bryts dina sockar. Nej, nej, nej. Och så. Jajamensan, där är också tornet färdigt för Camille. The power is ready for Camille. Now it's time to load. I think. And there are three. Oh! Här ska alltså stopp för stopp. Piece by piece. Stopp by stopp. Sista stoppen för Daniel. Last lock. Läste stopp. Nu ska han bara krama om mittestocken. Han går i mål igen! Här är Jami fortfarande kör Camille in i sina sista. Två stockar kvar. Han jobbar för mitt nu. Det var 97 sig egentligen. Det är klart. Han vill. Grattis Daniel, grattis världsmästaren. Och här kommer snart en silvermedaljör också. Han är precis lika mycket, nästan lika mycket i alla fall får jag säga. Jo men de är duktiga båda två, vi ska heja också. Camille han går i mål alldeles strax. Där har han i mål. Och det var en besviken hand som gick upp.